Den gröna omställningen slukar skattemiljarder med tveksamma resultat. Hur finansieras de gröna bolagen? Vad gör de gröna satsningarna egentligen för resultat? Och vad händer med ett land där lojalitet med den gröna omställningen sätts framför både realism och moral? Dessa frågor tar jag upp i veckans video Klimatkuppen. Att som enskild medborgare öppet och kritiskt granska mäktiga personers ekonomiska förehavanden är både obehagligt och förenat med ganska stor personlig risk. Detta understryker hur viktigt ert stöd av mitt arbete är för att vi tillsammans ska kunna fortsätta att påverka det svenska samhället. Även när det är riktigt obekvämt. För idag talar jag nämligen om kompisar, korruption och kredit. Häng med! I kriminalbuskisfilmen Jönssonligan får guldfeber från 1984 planerar den svenska staten en enorm omställning av hela samhället. Sverige ska i framtiden indelas i 3 stora områden. Ett försvarsområde, ett boendeområde och ett fritidsområde. Vem är intresserad av det? Wall Enberg, som exakt i detta ögonblick planerar sin kupp för att komma över chippet. Statens storvulna omställningsambitioner leder dock till att en hel radda färgstarka skojare försöker berika sig på det svenska folkets bekostnad. På liknande sätt försöker politiker från höger till vänster just nu att tvinga fram en kolossal omställning av hela samhället med enorma risker, både ekonomiskt, praktiskt och etiskt. Marknaden fungerar inte här, utan här behöver regeringen gå in både med tuffa mål men också med stöd. Vi vill ju transformera industrin. Aldrig förr har fler idéer kommit fram än vad som görs i Sverige just nu. Men de ropar efter mer politik. Vi späker oss inte. Vi kommer att bada i guld när vi gör den här klimatomställningen. Ska Sverige kunna klara sig i konkurrensen med andra så måste vi vara minst lika bra som andra länder på att erbjuda goda förutsättningar där stora länder, oftare än Sverige, kommer kunna och vilja använda statssubventioner. Denna video riktar ingen kritik mot vare sig klimat- eller hållbarhetsarbete i sig. Men det finns inte heller någonting som tyder på att de citerade politikernas bombastiska utfästelser skulle vara realistiska, vare sig tekniskt, ekonomiskt eller ens politiskt. Ändå väljer Sveriges statsminister Ulf Kristersson att framhålla Sveriges gröna högriskprojekt som klimatmässiga förebilder, vars välgång anses vara avgörande för hela Sveriges framtid. Det finns ju många kända exempel, Hybrid, H2 Green Steel, Northvolt, det är bara 3 kända exempel. De leder nu den gröna omställningen i Sverige. Om de lyckas eller inte har stor betydelse för andra företag som går i deras fotspår. Men vad blir egentligen konsekvenserna av att politiker från höger till vänster konsekvent öser både lovord och pengar över alla som påstår sig kunna bidra till att klimatmålen nås, utan att ta hänsyn till verklighetens förutsättningar? Två av de 3 företag som Ulf Kristersson lyfter fram som ledande i den gröna omställningen ägs av den mäktige finansmannen Harald Mix. Sammantaget har dessa företag tilldelats många hundratals miljoner kronor i lån och garantier från skattekollektivet. Samtidigt står den drivande ägaren Harald Mix bara för några promille av bolagens risk, trots att han enligt Aftonbladet på pappret
redan tjänat över 15 miljarder kronor på dessa affärer. Enligt Dagens Industri har Micks bolag Northvolt sammantaget säkrat finansiering på 214,5 miljarder kronor, varav en stor del kommer från det offentliga i form av bidrag, subventioner och kreditgarantier. Av dessa kommer 15 miljarder kronor från svenska Riksgälden, alltså svenska skattebetalare, och 15 miljarder kronor från Europeiska investeringsbanken, alltså europeiska skattebetalare. Inledningsvis hyllades dessa investeringar unisont av såväl politiker som medier eftersom det förstärkte bilden av att det privata näringslivet både ville och kunde förverkliga politikernas gröna visioner. Inom kort började dock verkligheten att göra sig påmind. Ständiga förseningar har gjort att Northvolt förlorat miljardordrar. Samtidigt har allvarliga produktionsproblem lett till fördyringar och återkommande behov av miljardtillskott. Och efter en hel serie mystiska dödsfall larmar nu även facket om en oacceptabel arbetsmiljö. Under året har 4 anställda på Northvolts batterifabrik i Skellefteå dött. I januari dog den 33-årige lokalvårdaren Mahari Bakari. En månad senare en 19-årig anställd vid Northvolt och den 6 juni 59-årige Per Håkan Söderslöm. Alla 3 avled oförklarligt i sina hem. I juli dog ytterligare en Northvolt-anställd. Personal på batterijätten Northvolts fabrik i Skellefteå uppmanades i våras av företaget att fortsätta arbeta trots att höga halter av den farliga gasen ammoniak uppmättes i företagets lokaler. Ammoniak är en gas som är farlig vid höga nivåer och därför har Arbetsmiljöverket satt en gräns på max 50 ppm som det heter. Men i meddelandet till de anställda förväntades personalen att arbeta i upp till 500 ppm. Mattias Öberg är toxikolog på Karolinska institutet. Vi har gränsvärden av en anledning. Om halterna blir riktigt höga, då kan man ju få lungskador. Som konsekvens går det nu allt trögare för Northvolt att täcka sitt ständiga behov av nya miljardtillskott. Men statsministern anför ett tyngre försvar av de gröna satsningarna. Det är säkerhetspolitiskt viktigt att Sveriges gröna nya värld inte är beroende av Kina. Vi kan inte vara ensidigt beroende av till exempel Kina i lägen där det är så stora frågor som står på spel. Vi kan inte lägga handeln på entreprenad till Kina, all säkerhet på entreprenad till USA och all energi på entreprenad till Ryssland. Nyligen avslöjade dock Dagens Nyheter att Northvolt är beroende av just kinesiska företag och dessutom har låtit minst 454 personer från företag kopplade till den kinesiska regimen att arbeta i företagets lokaler. På liknande sätt aviserade Micks andra gröna satsning, H2 Green Steel, för mindre än en månad sedan att man nu tvingas importera smutsig järnmalm från gruvor i Kanada och Brasilien eftersom man inte kunnat få tillgång till svensk malm. För att sammanfatta dessa förment ledande gröna bolags situation så saknar de alltså produktionskapacitet, är olönsamma, är beroende av Kina och har arbetsmiljöproblem som hade fått vilket annat företag som helst stängt av facket. Så hur har egentligen dessa utstuderade högriskprojekt kunnat tillskansa sig så historiskt stora summor? Skattepengar. I somras riktade jag själv skarp kritik mot Northvolt i Göteborgs-Posten, där jag i marknadsliberal ordning problematiserade de stora offentliga kreditgarantier som löpande tilldelats både Northvolt och H2 Green Steel. Samma dag som texten publicerades fick jag ett oväntat kritiskt mail. Gillar mycket av det du gör, men jag måste tyvärr säga att din artikel om Northvolt i dagens GP var ett riktigt lågvattenmärke. Inte mycket som stämde i den, tyvärr. Mailet var signerat Anders Kempe, ordförande i stiftelsen Fritt Näringsliv, som jag tidigare endast stött på som hastigast i större mingelsammanhang. Meddelandet gjorde mig både förvirrad och nedslagen. Vad var egentligen fel i min text
som uteslutande redovisade siffror och citat från vederhäftiga journalister och tidningar. Och ännu konstigare, varför kritiserade en högt uppsatt företrädare för Sveriges näringslivsfrågor mig som fristående samhällsdebattör? Med en enkel googling kunde jag dock konstatera att Anders Kempe inte bara är ordförande för Stiftelsen Fritt Näringsliv, utan även sitter i Northvolts Advisory Board och dessutom är delägare i både Northvolt och H2 Green Steel. Banden mellan Kempes PR-företag Bellbird, Harald Mix gröna bolag och borgerlig opinionsbildning är mycket täta. Ett exempel på detta är att Moderaternas tidigare pressekreterare Jesper Wigard år 2017 blev Northvolts kommunikationschef, och så sent som förra året trädde Wigard till som operativ chef i Kempes bolag Bellbird. Med dessa täta band till både Moderaterna, Svenskt Näringsliv och en egen PR-byrå är naturligtvis Kempe en nyckelrekrytering för bolag som ska positioneras på ett positivt sätt inom borgerligheten, och där bolagens kritiker ska näpsas. Av samma anledning finner vi även den socialdemokratiska före detta näringsministern Anders Sundström bland de båda bolagens delägare. Sundström kan med sitt omfattande socialdemokratiska nätverk både aktivera norrländsk lokalpress och påverka socialdemokratiska kommunpolitiker. Men framför allt har Sundström en personlig relation till den tidigare socialdemokratiska näringsministern Thomas Östros, som nu råkar ha en chefsposition på Europeiska investeringsbanken och som oförhappandes även gett Mix bolag enorma fördelaktiga lån. En tredje intressant delägare i Northvolt och H2 Green Steel är företagsledaren Reinhold Geijer, som samtidigt är ordförande i statsägda Svensk Exportkredits kreditutskott, vilket alltså är samma bolag som så sent som i januari i år gav Northvolt 240 miljoner amerikanska dollar i lån. Dessa personer fick enligt nyhetsbyrån Direkt köpa 0,1% var av Mix gröna bolag vid ett tillfälle då Northvolt värderades till 229 miljoner kronor. Detta innebär att Kempe, Sundström och Geijer bör ha betalat runt 200 000 kronor var för aktier som exploderat i värde efter att de själva medverkat till att utverka kreditgarantier och lån i mångmiljardkronor-klassen. I den senaste årsredovisningen för Vargas Holding, som alltså är Harald Mix gröna investmentbolag, redovisas ett ackumulerat anskaffningsvärde för långfristiga värdepappersinnehav på totalt 107 18 730 kronor. Detta är alltså den totala summa som Harald Mix eget bolag har investerat, vilket innebär att av Northvolts totala finansiella risk på 214,5 miljarder kronor så står Mix eget bolag för 0,05% av risken. Man bör i sammanhanget även notera att kreditgarantier normalt sett inte ens brukar användas på detta sätt. Traditionellt utfärdas kreditgarantier för att möjliggöra exporthandel med en osäker motpart, till exempel vid byggnadsarbeten i utvecklingsländer. I sådana fall är produkten beprövad och stabilt prissatt så att risken går att beräkna. Northvolt och H2 Green Steel däremot är i princip storskaliga innovationsbolag vars produkter ännu inte är färdigutvecklade och aldrig har prövats på en konkurrensutsatt marknad. Detta innebär att dessa bolag utgör en extremt stor risk för de som går i god för deras krediter, vilket till stor utsträckning alltså är Sveriges och Europas skattebetalare. Att uppe på detta stapla en uppjagad företagskultur präglad av förseningar, kapitalbrist, arbetsmiljöproblem, illa dokumenterad kinesisk närvaro och en internationellt vikande elbilsmarknad visar att dessa bolag inte bara är högrisksatsningar,
utan en direkt oansvarig placering för skattemedel. Jag frågade Peter Benson, som är chefredaktör på tidningen Affärsvärlden, om hans erfarenhet och bedömning av de gröna omställningsbolagen. Hej Peter Benson! Du är chefredaktör för tidningen Affärsvärlden och ni har flera gånger kritiserat de så kallade gröna satsningarna. Varför har ni gjort det? Ja, men det har väl börjat med att vi från sidlinjen inte riktigt har förstått logiken bakom de här sakerna. När man ställer de här frågorna så har svaren varit väldigt dåliga och därför så startade då Affärsvärlden en långsiktig granskning för att belysa de här frågorna bättre. Hur har man sett på det här om man tittar på näringslivshåll då? Ja, men många av våra läsare är ju företagare och min bild är ju att företagare i gemen har samma funderingar och frågor och oro som vi har haft som bakgrund till den här granskningen. Sen så finns det ju också då företag och vissa branscher och en hel del organisationer som kanske är part i målet och det är klart att de driver en agenda för att främja det här och de tycker ju inte alls om det vi gör, men det har väl delvis till spelreglerna. Stämmer det att även du har fått ett kritiskt mejl av Anders Kempe? Ja, men det stämmer och jag tycker att det är anmärkningsvärt. Jag reagerade på det, att en tung makthavare inom svensk näringsliv, sfären, så tydligt driver opinion för de här sakerna där det är lite otydligt vilken hatt det han har på sig, om det är att han jobbar för Harald Mix som driver de här projekten eller om det är att han är makthavare för svensk näringsliv. Så det har jag reagerat på, måste jag säga. Bensons hållning speglas även av nationalekonomiprofessor Magnus Henriksson som kommenterar på de gröna omställningsbolagens situation med följande ord. Hej Magnus Henriksson! Du är professor i nationalekonomi och även har varit mångårig vd för Institutet för näringslivsforskning. Du har vid flera tillfällen kritiserat flera av de stora gröna industrisatsningarna. Varför? Dels att det är alldeles för stora satsningar för ett litet land som Sverige, så att samhällsekonomiskt är det ett stort risktagande. Men jag är även kritisk till och tveksam till att det företagsekonomiskt och teknologiskt är riktigt. Vad har du mött för reaktioner när du har skrivit om detta? Alltså väldigt positiva reaktioner måste jag säga från alla i näringslivet utom just de som tjänar på det här. De säger bara att det vi skriver är fel. Om de hade kunnat visa på det genom sina egna beräkningar eller sina egna kalkyler, då hade de ju kastat det på oss. Men det gör de inte, utan de säger bara vagt att det inte stämmer. Stämmer det att du själv har blivit utsatt för påtryckningar från några av huvudmännen från de här bolagen? Jag har varit uppbjuden både till Harald Mix och till Northvolts Anders Thor. Det stärkte mig faktiskt i min skepsis. Det var väldigt, väldigt stora ord och väldigt lite substans. Mitt syfte med denna video är inte att rikta kritik mot vare sig de enskilda individer eller företag som nämns. Och jag säger absolut inte att deras agerande uttrycker en korrupt svågerkapitalism där man med hjälp av opportunistiska politiker berikar sig på hederligt folks bekostnad. För allt dessa bolag gör är nämligen helt lagligt. Men i min mening även direkt demokratiskt farligt. För risken att framställas som en fiende till den gröna omställningen gör det nämligen politiskt omöjligt att ifrågasätta miljardrullningen. Detta paralyserar det demokratiska ansvarsutkrävandet. Att ingen tidigare konkret har visat hur dessa tveksamma strukturer ser ut beror kanske på att vänstern eventuellt blundar för klimatets skull och att högern helst vill undvika att skada sina nätverk. I båda fallen är det den fria marknaden och medborgarna som förlorar. Och detta är mitt enda ärende. Jag försvarar den enskildes rätt och marknadens frihet.
Den som tvivlat på min uppriktighet och mitt oberoende i detta hänseende bör vara medveten om alla de mäktiga fiender inom både politik, finans och opinionsbildning som jag genom dessa avslöjanden nu skaffar mig. Jag är nämligen kompromisslöst lojal till sanning och frihet, inte till lukrativa relationer. Och om tunga företrädare inom både finans, opinionsbildning och politik ostört tillåts bygga nepotistiska maktstrukturer där alla känner alla och enorma mängder skattemedel byter ägare genom handslag i stängda rum, då agerar man exakt som vänsterns nidbild av hur korrupt företagande fungerar. Detta skadar både det verkligt innovationsdrivande företagande som på riktigt skulle kunna göra en skillnad för klimatet, och det saboterar dessutom trovärdigheten för hela den fria marknaden. Jag riktar därför skarp kritik mot de drivkrafter som den skattedopade gröna omställningsekonomin ger upphov till, vilket även allt fler inom den sansade högern äntligen börjar göra. MUF-ledaren Douglas Thor uppmanade häromveckan förtjänstfullt regeringen till att dra sig ur de gröna industriprojekten, och även Timbros chefekonom Fredrik Kopsch och Carl Albinsson markerade nyligen mot den gröna bidragsekonomin. Detta är bra. För att kritisera de perversa drivkrafter som uppstår när marknaden dränks i skattemedel innebär inte att man motsätter sig hållbarhetsarbete, utan bara att man vill företräda fungerande marknadslösningar snarare än att uppmuntra bolag som optimeras för att extrahera skattekapital. För att främja verklig innovation och verklig ekonomisk tillväxt måste vi återvända till marknadens grundprinciper. Att låta konkurrens, konsumentval och effektiviseringar leda utvecklingen. För bara en fri marknad, fri från ideologiskt motiverade kreditgarantier, kan långsiktigt garantera både hållbara och framgångsrika företag. För som filmen om Jönssonligan visar oss, så gör storskaliga statliga satsningar det alltid viktigare att känna rätt människor än att göra rätt saker. Ja, hallå, kan jag få tala med justitieministern? Det är Wallenberg. Tjänster och gentjänster. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag anser att de gröna stöden måste upphöra. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.